Här till exempel behöver vi slipa lite mer så att det blir lite mer som slitet äkta. Och det är det vi är ute efter, att det ska se äkta, gammalt och slitet ut. Det är alldeles för nylackat och fint här, så här behöver vi också gå på lite med lite slip. Jag önskar mig en dremel av dig i julklapp, Conny. Jag också.